Det finns två streamers. Streamar här. Nu vet jag hur många har kollat. Hur många har kollat? Noll just nu. För mig. Men de skriver personer mer i chatten. Varför? Det finns. Det är en konstig. Var det konstigt? Nej, inte. Nu. Jag har lite pengar. På kubkraften. Mm. Okay. Eller vi kan spela på någon annan om du vill det. Nej. Det är kubkraft. Den är ganska bra. Ja. Men det är lite mer... Jag tror att vi har med oss två personer här som spelar. Nej, vi har med oss en MSP Games och Karate Jesus och Albus. Men han är med, han är här tror jag. Ja. Albus Andersson, välkommen till streamen. Jag säger det bara för att. Skyros. Det laggar inte lika mycket för mig. Det laggar liksom direkt när man kommer in för mig. Då kan det liksom vara att... Vi är på lobby 6. Okej. Okay. Jag hör inte vad du säger, du laggar din röst. Hör du mig nu? Ja, perfekt. Bra. Lobby 6. Ja. Jag laggar bara lite på Skype. Nej, det är inte på Skype utan... Men vad är det för glas som tittar? Man ser ingenting på skärmen. Nej, det var... Vi vet. Det är för att... Fan. Får man ställa frågor? Ja, det får man. Så fråga på nu bara. Okej, nu startar jag om en kraft. Alltså det är så himla krångligt när man, eller precis när man har startat datorn. Då måste man vänta ett tag. Innan man kan starta med en kvartal. Mm. Alltså jag tycker inte att det är så farligt lång tid. Och ännu min dator är tagligen lite segare än din. LP, jag funderar på en sak. Istället för att alla frågor ställer frågor i streams. Ja. Borde vi ha ett typ där man kan skriva till en Q&A istället? Ja, det tycker jag också. För just nu har vi inget annat sätt. Ja. Men de får ju ställa frågor i stream också om de vill. Lobby 6 var det väl? Ja. Så. Nu tror jag man ser någonting på skärmen i alla fall. Ja, man ser lite i alla fall. Man ser typ back to in. Ja, nu är jag här vid team. Team. Ja, där ser jag. Hej. Jag måste bara sänka controls. Vilken ska vi ta? Ska vi ta flower. Den här? Flower. Flowers. Okej, flowers. En av. Lobb. Ja, ah, sådär. Nu ska vi bara komma in. Ett. Team 1. Jag tror på parkouren. Team 1, sa du? Team 1.
Ludin är jag. Ludin just nu. Ludin är jag, ni och Leopold. Jag är med igen. Leopold. Leopold. Jag har varit på trän. Den här parkouren är ganska lätt. Jag vet, fan. Utan men alltså, det tycker jag är jättelätt. Men failar ju. Jag vet. Man kommer upp längre. Ja, det är klart man kan. Den här röda som... Alltså, vissa grejer tycker jag att den här röda är svår. Fan. Oj, jag ramlade ner, va? Ja, men du kan ju bara åka upp halvvägs hit. Om du inte vill göra om den där sträckan som du redan har gjort. Nej, jag orkar inte. Jag orkar inte på. Jag tar det soft. Okej. Okej, jag tycker... Blockera användare. Kickar du? Ja, jag är grannis. Ja, okej, bra. Jag kan läsa upp frågor så kickar du folk. Ja. Och det är första fula ordet, eller? Det var första fula ordet på hela streamen. Och det är jag glad över i alla fall. Eller det har blivit flera klipp. Har jag märkt. Ja, men det har blivit två stycken. Tre faktiskt. Tre år. Jag kan inte parkora. Det är exakt det jag gör. Hur många kan man vara i team? Tre. Tre. Var står den frågan? Nej. Nej, men jag kollar i team. Hur många man kunde vara i team. Ja, så du svarar på din egen fråga. Så som du brukar göra. Nej, det brukar jag svara på mina frågor? Nej, det brukar jag faktiskt inte. Jag brukar fråga er, men om jag vet frågan så frågar jag väl inte frågan. Nej, men du frågade väl dig själv frågan och sen tittar du och då... Ät typ någonting i den här tiden. Mår alla bra? Ja, det är det. Tack för att du frågar. Ja, du frågar det ganska ofta. Det låter, tycker jag låter trevligt. Jag kan testa en liten grej och se hur det funkar. Vad är parkouren här uppe? Jag testade och kolla om det funkar att ha min moderator. För han har varit rätt schysst i chatten. Vad fortsätter parkouren? Den är slut här. Va? Skräp parkour. Jag vet. Hej! Hostorm, Moomy och välkommen till streamen. Är det okej, Kat Jesus, att du blir moderator? Vadå? Jag ser fråga om han vill det. Han måste ju absolut inte. Nej, men jag bara gjorde det. Han får ju skriva. Han får ju bara... Han behöver inte. Min fyra. Welcome team number. Det kom in lite folk nu. Fyra som tittar. Så har det varit ungefär hela tiden. Vilket... Ja! Kan jag kalla den Carrot? Om det är okej. Okay. Carrot? Jag kallar honom Karate Jesus. Nej, heter inte. Jo. Ja. Karate Jesus heter han. Ja. Det är det jag kallar honom. Ja, läser typ på svengelska. Jag kallar dig Jesus. Du, Karate Jesus. Eller? Karate Jesus. Jo, jag ska gå in på hans kanal och kolla vad han har för videos. Jag vill se om han har karate. Du får det. Ludvig, du får det. Börjar det snart? Har det börjat? Ja, det har börjat. Det har inte jag märkt. Har du inte varit inne eller?
Jo, fast jag hade blundat. Varför har du det? Det är dum. Jag är dum. Du är någon gris? Ja, jag ska hugga lite dias nu. Tänkte. Sälj dem. Nej, jag ska hugga dem och göra kläder av dem till oss tre. Nu behöver jag fler block. Jag är så dum. Jag dog. Va? Varför gjorde du det? Jag tror vi försökte parkour. Men vad fan? Brusar inte vi brukar inte gilla att titta på Minecraft. Ni är jätteroliga att titta på. Tack så hemskt mycket. Fina ord. Jo. Jag håller koll i mitten. Jag håller koll. Det är dubbelkistel här. Jag håller koll. Jag vet. Jag håller koll på hur mycket dias jag har. Om ni märker någonting med min mus eller liksom ja, så är det bara för att men alltså den kan åka lite ni kan bli lite det laggar lite i spelet. Inte för mig. Men jag har 50 ungefär. 50 dias? Nej. 50 fps? Ja, men det spelar ingen roll. Inte i streamen, det spelar ingen roll. Då har jag gjort lite. Jag gjorde inga svärd. Men... Fan, varför gjorde jag inga svärd? Ja, det är välkommen till streamen. Jag är helt jävla dum. Minns ni mig sen igår? Plägger jag min 06? Vad är han? Ja, var är jag vår kompis? Dig. Där är vår kompis. Vad gör? Jag gör. Där är vår kompis. Hur är du? Du får lite saker av mig. Hej, kappa. Ta dem nu. Ja, förstår inte vad du menar. Välkommen till sofa. Och dagens mat är Carrot Jesus. Eller Carrot Jesus, som man kallar honom. Carrot Jesus. För det är en av mina kompisar som vi kallade Carrot. Eller? Carrot. Mr. Carrot. Jag letar efter det. Jag förstår inte vad du menar med kappa. Kappa? Ja, han skrev det. Hej kappa. Tja. 14 levlar. Jag vet inte vad man kan göra med det. Kan man enchanta lite? Det tror jag man kan. Protection. Oj, jag tar den där lapsen. Nej, lapis. Hittar du lapis? Ja, tack. Förresten, du kan få en också. Du kan få ett. Jag ska bara enchanta min båge. Enchantar du en bok? Jag ska enchanta min båge till power 1. Är du på en enchanting? Ja, där är ni. Jag ser, jag följer. Det är så där. Och lite så det. Sen kan jag slänga till bågen. I helvetet. Har du frågat om William? Vadå? Tack, nej. Vad menar ni? Varför blir det fly? Man kan inte hata sitt liv. Man ska älska sitt liv. Eller hur, Albert? Det beror på. Hata inte dock. Om man gör någonting... Det beror på vad man hatar. Om man hatar McDonalds så är det 100% bra. Ja, om man menar man ska inte hata sig själv för att man kanske har varit dum en gång. Man ska inte hata sig själv överhuvudtaget. Nej. Han behöver hjälp. Vem? Din vår teamkompis. Var blir han slagen eller? Jag vet inte. Han blir ett slag. Det låter så dumt. Något låter som att någon har försökt vänta, missa. Men alltså vad fan. Gå inte vägen. Han är sådär. Tab. Det funkar. Vad är det? Här. Ja just det. Jag har glömt att jag är död.
Jag tror att du ser vad du gör, va? Jag ser vad jag gör, annars skulle jag inte göra det. Nej, men i chatten. Har ni börjat skolan? Ja, vi började i måndags. Inte i måndags, i torsdags. Just det, i torsdags. I torsdags. Alltså förra torsdagen. Nu är jag krypskytte här. Ska fan vara, bästa. I love McDonald's, inte jag. Inte jag hatar McDonald's. Cred till de som hatar McDonald's. Ja, alla som hatar McDonald's blir chattmästare. Ja. Men det gör, alla tycker väl olika. Ja, vi hatar McDonald's. Nu kommer jag skriva I hate you. Ja, men om de skriver I hate you så kommer vi blocka. Nej, I hate you. Du. Eller så typ, jag kan inte säga det på engelska för det så låter bara fel. Du. I hate your McDonald's style. Jaha. Om du gillar kan McDonald's så är det ditt val. Jag betalar inte så mycket pengar på en gammal hamburgare. Då lagar jag hamburgare själv. Eller så köper en bra hamburgare. Och Max hamburgare. Inte sponsrat. Jo, ganska mycket. Nej, jag skojar bara. Nej, du är inte alls sponsrad. Men det är din största dröm. Att bli sponsrad av McDonald's. Nej. Karate, så ska du se vad du jobbar med. LP? Ja. Ibland. Hur har eran varit? Hur har vår dag varit idag? Ganska roligt tycker jag. Här har du en liten trappa upp. Oj. Inte så. Hur har din dag varit idag? Men akter. LP. Den har sprung. Chillat lite. Var inte i skolan. Artat skolan för några ögonblick. Fast jag tycker att skolan var rolig idag. Ja. Jag hade träslöjd idag. Syslöjd. Så det var inte så farligt. Åh fan, de där tar jag fan. De där klarar jag. Du behöver inte bygga en trappa nu. Har jag sagt det heller? Ska jag blocka eller? Ja. Vem menar du eller? Vem menar du? Jag tror jag vet. Karate Jesus, jag vet inte vad du menar, men om du jag tror inte att du behöver blocka HR och jag tror inte, oj fan. Jag tror inte att du behöver blocka honom. Men tack. Men alltså, hoppas att han inte gjorde det bara. Nej, det gjorde han inte. Det står protection, jag har aldrig kollat på en stream på datorn. Jag gör det inte heller. Jag kollar på min iPad. Okej, nu ska jag klocka. Jag tycker att... Tycker inte du att det är mycket svårare att spela med... Jag har två datorer. Liksom typ. Det är det jag har. En dator där jag sitter och spelar Minecraft och en min andra bärbara dator. Kom då. Kan jag köra lite? Jo. Okej. Nu vill vi lugna procent. Nu tar jag min yxa och slår ihjäl. Hejdå. Jävligt enkelt och effektivt. Hjälp i Skype. Ja, så där. God dagens. Varför kommer du alltid så långt i spelen? Vadå, jag? För ja. Jag tränar. Ja, men jag failar ju bara. Ja, men du får spela det här, även om du failar. Alltså, jag har liksom spelat och så fort jag dött så har jag... Okej, närmaste. Ja, den är dit. Jag kan inte direkt göra någonting. Men vad fan, han har fan dia svärd. Fucking hell.
fel. Jag behöver bättre hjälm. Har du en hjälm? Tänka sig. Nej. Okej. Nej. Vänta, jag kommer alldeles strax. Brody, du hör inte jag strax. Får jag inte blipa dig? Okej, då hänger ni med mig fortfarande. Om alla som tycker om Max skriver hashtag ja. LP kan inte höra mig. Ingen kan höra mig. Det är bra för magen. LP hör inte mig. Vi pratar bara bra saker om LP. Du hörde det där, va? Jag pratar om bra saker om LP. Jag sjungde bara en liten låt om dig. De är tre stycken i deras team. Oj, vi måste gå där. Hashtag ja. Karate Jesus, du är bäst. Fucking hell! We're starting meme here. Tycker inte du om... Hashtag nej. Bra att du inte tycker om att jag dör. För det tycker inte jag heller. Jag frågar alla som tycker om McDonalds eller Max. Alla som tycker om Max skriver hashtag ja. Och hashtag nej. Inte. Vem är Max? Mumio, varför tycker du inte om Max? Det är så konflikt. Alltså de frågar vem är Max? Max är ett hamburgerkedja. Hamburgerföretag. Vet du hur trött jag är i mina ben? Alltså fan, alltså jag dog där. Jag tror inte vi kommer vinna det här. Det är väl bara du kvar, eller? Det är bara vår kompis kvar. Eller Royan kvar. Jag dog ju. Royan. Royal. Okej, nu kommer han bli dödad. Alla som är kvar i chatten ska först säga ja. Sju kommer skriva hashtag ja. Om alla har konto. Hashtag ja. Eller de runt sju personer. Vet du vad det värsta är? Nej. På mitt mitt andra tangentbord, det jag använder för att spela med, inte den som sitter på laptopen. Ja, finns en avstängningsknapp jättenära typ LAN. Så ibland när jag trycker det stänger jag av datorn. Varför sa du att Karate Jesus du är bäst? Har jag skrivit det? Ja, det har jag. Jag sa att han var bäst på att älska en Max. Här händer ju inget. Alltså jag vill ha spring bara till vår kompis. För vår kompis antingen dör eller döda. LP junior. Bra, LP. Lorian. Bra. Han död, LP. Han dödade en snubbe med full G-armor. LP. Ja. Men om du bara drar dit, så kommer du vinna. Om du bara... LP. LP. Ja. Elias är otrogen med buskis. Ja, det är han faktiskt. Om ni undrar om en buskis är... I tre kan år ni... har han varit det. Nej. Då kan ni gå in på koppen LP. Koppen LPs Instagram. Ja, det här är sista, så jag måste jag avsluta. Från klockan är halv nio. Så då tar vi
här, kom hit. Nej, vänta, jag vet inte vilken lobby jag är. Jag är i lobby 6. Jag ser dig, tror jag. Nej, jag ser Rojan. Här, Rojan. Elias. Här, kom. LP. Ja, kom. Här. Du måste få koden också till vårt Instagram-konto. Ja, okej. Okay. Jag har fixat det. Nice. Tog du den 10 av ett 20? Jag tog... För du bara försvann. Ja, du är samma. Bra. Jag tog Heja. 2. Är det några fler som vill vara kvar i streamen? Annars lägger vi väl ner snart. Jag måste lägga ner snart. Jag orkar inte mer. Jag tänkte spela in ett avsnitt gjort. Vilket team är vi? Vi är team där. Ja. Jag tänkte spela in ett litet avsnitt Minecraft. Vad heter det? En modda. Ja. Ja, just det. Jag har eller jag försöker fixa Attack of the B-team server. Det skulle varit coolt om det finns en crackpack-server. Det modpacket tycker jag är riktigt bra. Men det är det alltså, bara jag, eller? Jag känner antingen det eller Attack of the B-team. För jag tycker att det är crackpack har så mycket moddar i sig som jag tycker är roliga. Ja. Jag tycker om att bygga. Stream imorgon, Karate Jesus. Vad tycker du väl? Kanske. Jag vet inte. Kanske också. Det blir väl om vi vill, orkar och kan. Nej, King Pass är vi med oss också. Det. Man måste ju vara 4. Nej, man måste inte. Inte om alla joinar. Så, jag har ganska OP-saker. Ja, jag har inte OP-saker. Vad ligger i lådorna? Bra saker. OP-saker. Enchantade dia-rustning till exempel. Jag har bara chestplaten kvar och sen har jag full dia. Jag har ingen typ. Daskorna. Här var det lite. Jag kan ge det till dig. Om ni väljer 1-10, bra, ni tycker att ni är på YouTube. 1-10, så har vi. Ja. 2, kanske 2-3. 4. Jag säger 2-3. Eller det beror på vilka man ger. Hej då, Albus, och hej då, Karate Jesus. Tack för att du har varit hängt med oss och varit mod. Ja. Jag gör en varsin chestplate till oss. Brinner, fy. Jag brinner. Hoppas att jag försvinner. Hör alla ihop. Jo. Jag hinner, hoppas att jag försvinner. Hör alla här och... Ja, strax färdigt. Vad sa du? Ost. Och te. Jag vill också ha te, orättvist. Jag ska nog gå och ta ett kopp te. Har du svär? Jag tycker 8. Förlåt, att vi har 8. Tack så hemskt mycket. Men hur mycket prenumeranter har vi? Vad sa du? Hur mycket prenumeranter har vi? Men han skrev, jag har 3 svärd. Hur mycket prenumeranter har vi? Åh, 90 tror jag idag, men kanske någon fler idag. Men jag ska kolla. Men någon skrev att vi tycker att vi är bra 8. Nej, det är inte. För när vi började med YouTube så hade vi typ 10. Det är fakta. Det är fakta att vi inte har det. Vet du vad det finns? Jag betalade pengar om du säger att vi är hemska. Jag skojar bara. Var finns crafting table? Jag vet inte, jag tycker inte ens att vi är bra. Inte jag heller. Jag tycker att vi är sämst på YouTube. Ja, men det är ju alltid så här. Om man tittar på, själv på sina egna videos, då tycker man att det är liksom. Fast... Jag gör en varsin chestplate. Oj. Så det är ju... Har du gjort det någon gång? Var det du som gav mig ett svärd? Nej. Det var någon som gav mig ett svärd. Du har kollat på vårt första avsnitt. Vänta. Jag ger dig ett par D-byxor och en sån där.
Jag ger. Och sen har jag massa enchanting potions. Har du lapis? Också. Nope. Ja, jag kommer. Just det, jag ska testa min nya toastmaster. Vad är det? Som jag kan göra varma mackor eller focaccia. Om du vet vad det är. Typ toast. Varma mackor. Hej igen, Mr. Raccoon. Välkommen till streamen. Och jag ska bara säga att... Avsluta. Kommer ni ihåg mig? Jag kommer ihåg det, tror jag. Jag känner igen ditt namn lite grann. Master Raccoon. Jag ska bara meddela att streamen inte är mer än 3-4 minuter till. Ja. Så, men tack så mycket för att du hängde med. För jag måste gå och lägga mig som alla andra barn. Vad sa du att du skulle? Jag måste gå och lägga dig. Ja. Som antagligen alla kommer göra någon gång under den här kvällen slash natten. Vad finns en... Vad finns en enchanting table? Fast egentligen behöver jag inte det nu eftersom jag hittade en enchanting. En enchantad. Nu hackar du fram här för mig. Jag kommer igen. Tack så hemskt mycket. All Star Mumio, tack för att du har varit med på streamen. Och hoppas att du har en hemskt bra kväll. Det ska jag ge en chestplate till. Jag hoppas att All Star Movie har på en riktigt trevlig kväll och att du sover gott. Då syns vi kanske. Jag tycker att det är konstigt när folk säger att vi är roliga. Ja. Jag tycker att den där hade punch. Akta dig för några till höger, för de har punch. Jag har också punch. Har du en till punch på dig? Jag har en punch 3 och en power 2. Har en power 2. Bara. Alltså jag vet inte om jag kan döda den där. Hej då, hoppas att du har en fantastisk spel. Här kommer nästa life. Antagligen på torsdag blir det väl. Eller imorgon. Se. Nu känner jag mig ganska skeptisk. Jag puttar ner den. För jag är inte så jättesugen på att streama mer. Nej, men jag tror nästan vi avslutar streamen här. Ja, tack så mycket för att ni har kollat. Vänta. Och tryck gärna på tummen upp och tryck gärna in en prenumeration. Nästa livestream kommer kanske imorgon. Men vi lovar att den kommer på torsdag i alla fall. Kanske på torsdag, för jag har fyllt på torsdag. Fyller du? Fyllt. Så. Oavsett. Det är ingen aning om. Vadå? Eller har ni Snap? Jag har Snap. Nej, du kan också följa oss på Instagram där vi kommer lägga upp när varje stream blir. Ja. Hoppnälp, jag heter Vida. Just det, jag ska ge dig papprena på. Men vi gör det efter... Ja, efter streamen. Ja, men så då säger vi hej då! Tack så mycket. Ha en riktigt skön kväll och jag hoppas att alla ni sover gott. Ja. Så syns vi i nästa video.